Som sagt var Christer B. Jansson, Belbin Svenska AB. Litet agenturföretag. Jag startade 91 när jag fick sparken för att jag var för kaxig. Och det vi representerar idag är två forskare som USAs stora psykologförbund har sagt jobbar ni med sälj och känner till dem så borde ni ha sparken. Och då är det spännande. De här två forskarna har hållit på i 30 år. Idag är de 20 anställda i Dallas som forskar på en enda sak. Människors rädsla att ta kontakt med andra i syfte att sälja och promota sig själv eller sina varor och tjänster. Antingen för att jag vill göra en egen karriär. Eller för att jag vill sälja mitt företags varor och tjänster. Eller som jag skrev en artikel i tidningen L för några år sedan. När de frågar vad vi jobbar med. Jo, det här är vad ni kvinnor upplever när ni går förbi baren. 12-13 grabbar vänder sig om, tittar efter er. Så undrar ni vem som ska komma fram. 8 öl senare en som kommer fram och produkten är kraftigt försämrad. Några damer känner igen det, ja. Det är motståndet de grabbarna känner som gör att de måste hälla i sig en massa öl för att våga säga hej. Det är det motståndet vi jobbar och försöker jobba bort. Vi har tittat på 3 miljoner säljare nu i ungefär 20 länder som vi har testat. Vi har gjort över 2000 forskningsstudier som har presenterat för psykologiska organisationer så att de håller måttet. Och det vi finner oavsett företag, oavsett bransch, oavsett land, de säljare som säljer mest, springer mest, tar flest kontakter, känner fler, pratar med mer människor. Förra lågkonjunkturen så var det 90% av de svenska säljarna som inte nådde budget. Fast man reviderar budget. Så antingen försäljningschefen har gjort ett jäkla dåligt jobb så det är helt fel reviderat eller så är det ändå sjukt. Vet ni att det tar 8 veckor innan en nyanställd säljare har samma problem som ledningen i ert företag? Tillhör ni ledningen? Grattis! Era attityder och värderingar smittar. Förhoppningsvis smittar de positiva attityderna och värderingarna också. Men de mäter inte vi. Vi är intresserade av det som stör försäljningen. Det är det som är spännande. Så er stora utmaning som är chefer här, det är att få dem att göra det de har lärt sig i den utsträckning ni behöver. Och våga vara tuffa med det, så ni alla uppfyller era besöksmål. Jag hade kommit besök förra veckan och träffade en säljchef som sa att de är bara lata de jävlarna. Det är också attityder och värderingar. Speciellt efterslängen där. Det är en social fobi. Nej, det är det inte. Om ni tänker på det här till exempel, några har väl upplevt scenskräck här, att det är bara början. Man väl står här uppe så är det över. Sociala fobier är kvar. Det är skillnad. Det här är bara början. När jag väl har tagit kontakten då försvinner ju det här. Människor går inte omkring med hinder hela dagarna. Det är bara när man känner sig hotad eller ny kontakt ska tas som du slår till. Så vad är det då? En vana. Då behöver vi definiera. Vad är en vana? Jo, det är en inlärd automatisk sekvens av beteende. Så istället för att lyfta luren och ringa, istället för att gå på kundbesöket, istället för att gå på scenen, så har jag automatiskt lärt mig att gjort något annat. Det kanske började som rädsla någon dag, men nu gör jag bara så här, så jag tänker inte ens på det. Jag kommer gå djupare i några sen, men lite kort först. Domedagssägare. Människor som värsta scenario när du ska ta ny kontakt. Det kommer gå åt helvete. Sen har vi mycket vanligare överförberedelse. Det vill säga man lägger för mycket tid som jag ska prata mer om på förberedelse. Min extrem är 45 minuter innan man lyfter luren. Och så svarade inte du. Var det 45 minuter förberedelse inför nästa lyft? Obeslutsamhet. Det här som lite svenskt drag då. Hur ska jag förklara för min chef att jag kan inte ringa den här personen just nu? För det vore ju oförskämt. Han sitter säkert i möte. Men jag vet ju att på Arns om ett halvår så ska han nog vara där. Så jag tar det då. Hur ska jag förklara det? Ett konsultbolag som jag tittade i och jobbade med så kostar telefonfobin 1 miljon missade intäkter per konsult och år om man hade telefonfobi. Rollförnekelse, skäms att säljas, i Sverige är högst bland chefer i försäkringsbranschen. Jag kommer ihåg liksom när vi köpte in rättigheten 97, det kostar ju en slant. Och då jobbade vi med ett stort försäkringsbolag från koncernledningen hela vägen ner tillsammans med humanitetsavdelningen med alla ledningsgrupper och alla team med vår andra produkt, Belbin, ni som känner till det. Och när vi kom med kontakthinder så sa humanitetsavdelningen, det här ser vi hos många säljare. Du, vi betalar dig, för vi plockar in alla försäljningschefer, du kör en dag med dem och så är vi nog igång sen. Så kan vi börja jobba med det här också. Du vet, om man plockar in något och får första stora åren, då myser man ju. Så jag hade ju en dag. För alla chefer i det här bolaget då. Och så ställer man sig upp efteråt, gav mig en jätteapplåd och sa det här är en fantastisk produkt för säljare. Problemet, Christer, för att vi har inga säljare i den här organisationen.
Referensaversion, det här är spännande, för jag jobbar med ett bolag här i Europa då. Det handlar om att våga sälja mer till din existerande kund. Det här bolaget jag jobbade med som heter Stoneridge på sin tid, heter fortfarande det, med säljare. Då är det after sales, de säljer färdskrivare för lastbilar, after sales framförallt. Så när en sån där går sönder ska man byta ut den på en lastbil, någonstans i Europa. Så man springer på massor med verkstäder. Och det här hade man inte. När man började nyttja och fråga, vänta, byter ni inte ut de här processorerna på lastbilar också? Lastbil har ungefär 40 mikroprocessorer. Går inte de sönder ibland? Jo, då har vi det också. Plötsligt sålde de 35% mer. Sen ökar de besöksfrekvensen med ungefär 30%. Dessutom. De ökar lönsamheten och affärerna. Sen min favorit jag älskar att jobba med. Reflexmässig opposition. Så vad du än säger som chef så har du fel. Vilken säljtränare eller kurs du tar in så är de inte kloka. För jag vet bäst. Och är det någon som lider av det här inne så har ni redan bestämt er för att jag är världens största idiot och jag vet inte vad jag snackar om. Jag älskar att jobba med dem. För att har man varit grälsjuk i 10 år och jobbat och slitit och vägat acceptera något och argumenterat för att alla andra idioter, så man är rätt duktig på att argumentera. Får vi bort hindret bara så de börjar använda sin intelligens och inte den flexmässiga motståndet, så brukar de bli förbaskat duktiga. Det tar några veckor när de blir av med hindret så är de uppe i toppen. Därför är det en härlig utmaning att jobba med. Första gången jag kör den här kursen så blev jag lite halvt skraj för de här. Jag skulle ner till Göteborg, hjälpa 2 säljtränare. Ett bolag med 25 säljare. Och vi hade 4 som har fyllt i testet som hade det här. 25 har fyllt i, men 4 har det här hindret. När jag öppnar dörren 4:00 en tisdag, för jag ska köra onsdag, torsdag för de här säljarna. Så undrar om de här 4 reagerar eller inte. Så jag öppnar dörren, stiger in. Plötsligt reser sig 4 herrar upp och skriker de fulaste ord jag har hört på länge. Bortsett från Stockholms och sådana här saker då. Och då måste man ju lugna de andra 21 som sitter där och undrar, känner de honom? Så då ligger jag rätt illa till. Va? Så jag talar om, nej, de känner inte mig heller. Och det gör inte ni heller. Ingen har sett mig här tidigare. Men de vet någonting om mig som är rätt spännande. Och de kan ha rätt. Så ja. Om testen är väldigt dålig, ja, då ska inte jag veta vilka de är. Men om testen är bra, för de säger att jag ska ha 4 och ni är 4 som ska bete sig så här. Och då heter ni, så sa jag namnen och det var fullträff. Då satte de sig. Och sen, vi kan få en spännande dag imorgon. Så. För sättet att jobba bort rädsla för vissa situationer handlar om kognitiv beteendeträning. Det är ingen skillnad för kroppen om du är rädd att åka hissen. Eller om det är telefonen. Eller om du blir hyperprofessionalist för du tror att du måste vara bättre än alla andra för att lyckas. Skenhinder. Glöm inte motivation och mål. Det är grunden. Har jag inte motivationen, har jag inte målnivån, så kan jag inte lida av hinder. Åtgärda. Vi är medvetna om det. Nu är ni alla medvetna om det finns säljhinder. Nu ni som har säljare under er vet vad ni ser. Det går att sätta etiketter på det. Och när ni vet vad det är för etiketter vet ni också att det går att åtgärda. Och ni vet att ni kommer tjäna pengar på det. Vi testar för att se vad det är för problem. Sen gäller det att acceptera det här. Va? Shit, jag har hinder. Det hade jag också när jag fyllde i första testen. Sen tillämpa de åtgärder jag får. Det vill säga, ska jag ha assertiv träning? Ja, då ska jag gå på det. Jobba med det. Slita med det, samtidigt som jag sakta ökar med besöksfrekvens och kontaktfrekvens. DHL 2002 hade tappat 18% av sin omsättning. Så man tog in den finska marknadsdirektören och den finska vdn och gjorde en spark snett upp till vänster med svenska motsvarigheterna. Och så drog man igång ett program med säljhinder för Stockholmsgruppen. Och när vi testade alla säljare så fann jag att bara hälften kunde göra 20 kundbesök i veckan. Den andra hälften kan knappt göra 8 enligt mina tester. Och då sa jag till chefen, gör alla 20. Ja, vi mäter. Så tittar han. Ja, alla gör 20. De här 20 ska du kolla av extra, för de kan inte göra det. Så antingen fel på mitt test eller så är det någon som bluffar. Halva säljkåren försvann under juni och den finska direktören blev väldigt nervös. Ni ska vara full säljkår som springer ordentligt i september. Den 18 september var vi klara. Tänk dig ett bolag. 18% på 6 miljarder har man tappat på ett halvår. De nyanställda säljarna plus den externa säljkåren fick upp springet. Sprang stenhårt under hösten. Plockade tillbaka 15%. Så man gick 3% minus. Det är fruktansvärt bra jobbat av deras management. Vi är bara verktyg, vi är bara konsulter. Det är chefer som gör sånt här jobb. Kom ihåg det. Vi konsulter hjälper till, men det är inte vi som gör jobbet. Vi dessutom på Bellmin, vi är bara duktiga att tala om vad problemet är och hur man kan göra för att göra någonting åt det.
Ett spännande uppdrag av en kille som heter Ove Nesterud, Sunfab, känner du till det? Oljetryck, maskiner för det, till kranar, till lastbilar. Hade en tekniker som mådde dåligt. Byggt ny fabrik som hanterar dubbla produktionen i Hudiksvall. Banken har gått in och sponsrat det här. Alla är rätt nervösa. Femårsplan för att fylla fabriken, tog ett halvår. Alla börjar prata mer och breddas för olika branscher. De led bland annat det här social differentiering. Och de sa så här, det är ingenting vi gör oss in i shippingindustrin. Där finns det andra som är mycket bättre än oss. Har ni prövat? Nej. Nu gör de shippingindustrin också. Så det handlar om. Och så har ni ett antal här också. Går det fel ibland? Ja. Vad händer när det går fel? Jo, därför vissa chefer står inte pall när det börjar röra på sig. När folk känner sig rädda så går de i försvar. Det är därför det heter hinder. Och det gäller att veta att det är hinder vi jobbar med som man inte är beredd som chef och backar.